sedan. Så glamoröst. Kasinon, kortspel, musik. Kan vi inte åka till Rivieran? Varför inte? Oj, Mumin. Ett havsäventyr. Vad väntar vi på? Vilket ställe! Titta, en egen swimmingpool! 150 och såna där. Men jag har bara den här. Men de andra gästerna klagar över översvämningen. Madame et monsieur de Mumin. Allt är väldigt främmande. Hur får man vatten ur den här? Snälla, göm oss. Det här är en privat naturäng. Oerhört fin. Vilket betyder inte för er. Ni är överjordiskt vacker. Tack. Vi måste prata. Inte nu, Mumin. Kan vi åka hem? Men jag har ju så furstligt roligt. Tror du de någonsin återvänder? Vi måste bara vänta och se. Härligt. Det här är livet.